ska jag berätta en historia för dig som handlar om den här plastpåsen som någon har glömt kvar på mig. Som är lite smutsigt knyta har den legat på mig och skräpat. Men tittar man närmare så kan man se att det är målat det vackraste sommarlandskap på påsen med blåklockor och gröna ängar och en röd stuga. Och mitt i alltihopa flyger fjärilar. Och längst ner har någon klok person skrivit: tänk på att täta påsar kan vara farliga för barn. Och knyt ihop påsen när du kastar soporna. Du tänker väl inte kasta bort mig? Åberg kröp upp ur påsen. Nej, Åberg, det tänker jag inte göra. Ja, visserligen så känner jag mig som en sopa, men inte är det väl dags att hamna på soptippen än? Nej, Åberg. Men Åberg, du borde tänka på att inte vara i plastpåsen. Du kan ju kvävas. Se vad som står där. Tänk på att täta påsar kan vara farliga för barn. Ja, men jag är ju inget barn. Det är lika farligt för alla. Du, bänken, kan inte du låta mig få påsen? Den ska jag ha saker i. Åberg fick påsen och jag stoppade en bomullströja i den som inte passade mig längre, för Åberg kanske frös på kvällarna. Ja, du förstår, jag måste plocka påsen full med flaskor och sälja dem så jag får pengar till att resa bort. Du förstår, jag har inte så mycket pengar och det finns faktiskt mycket som folk slänger som jag kan ta reda på. Var ska du resa då, Åberg? Ja, någonstans där folk är snälla, någonstans där man får vara med. Nu går jag. Hej då, Åberg. Åberg var redan långt borta. Men man hörde ett litet klirr för varje flaska som hamnar i påsen. Ja, någonstans där man inte fryser. Och jag hörde honom ropa innan han försvann: tack för tröjan. När jag fått ihop pengar till resan till landet där man inte fryser, då ska jag ge tröjan till någon annan. Åberg var borta. Ja. Hoppas att Åberg får ihop sina flaskor och hoppas det räcker till hans resa. Då landade en fjäril på mig och bredde de trötta vingarna omkring sig, för den hade flugit lång väg. All prakten bara försvann, för när den hade fällt ihop sig så såg den nästan ut som en grågrön fingervante på utsidan som nästan smält ihop med min grågröna färg. Och det är väl precis vad man önskar sig när man ska vila. Att smälta ihop med det som är runt omkring. Då vill man vara i fred. En fjäril flög bland blommor kring och tänkte just på ingenting. Den var så glad att allt var bra. Det var en härlig dag. Så blev det regn och stormen kom och fjärilen fick tänka om. Jag blåser bort strax inom kort till landet bortanom. Men då den såg en myra klen och stormen ven om myrans ben, det var så svårt med myrans gråt och vinden bara ven. En fjäril då till myran kom och bredde vingarna runt om. Och myran sa: tack ska du ha, ja tack för att du kom. Nu slipper jag att vända om i denna hemska storm. Jag väntar ut tills storm tar slut, gå sen på stigen ut. Och fjäril skyddar myrans ben, så länge stormen ven, så blev det bra en vacker dag för myran och hans ben. Och fjäril flög till himlen ut och myran gick till stigens slut. Och
allt var bra just denna dag. Det kanske var idag. Blåsten försökte peta iväg fjärilen, men den höll sig kvar vid bänken. Hur kan en sån liten ömtålig varelse ha så mycket kraft så den står emot blåsten till och med när den sover? En sån liten fladdrande papperslapp. Fjärilen sträckte just då på vingarna. Det är viljan, förstår du, att efter 7 lyckliga dagar göra någon riktigt glad och varm. Vem är du på väg att göra glad och varm då? Det vet jag inte. Men jag vet att ingen ska få fånga mig eller göra mig illa förrän jag har gjort det jag ska göra. Och fjärilen flög sin väg för att göra någon riktigt glad och varm. Då hörde jag ett klirrande. Det var Åberg som kom tillbaka. Plastpåsen var fylld med flaskor. Ja, nu ska jag sälja alla de här och sen ska jag resa till det landet där man inte fryser. Jag tittade på flaskorna i plastpåsen. Nej men Åberg, det är bara engångsglas. Du får inga pengar för dem. Du kan inte resa. Åberg satt där med sin påse alldeles förbi av sorg. Han satt lutad över påsen och grät tills han somnade. Men högt uppe i luften fladdrade den gula fjärilen och hade nästan givit upp hoppet om att göra någon riktigt glad och varm när hon fick syn på bärpåsen nere på bänken med blommor och fjärilar på. Där är han som jag vill göra riktigt glad och varm. Fjärilen flög ner och satte sig på påsen och bredde vingarna omkring Åberg. Och av värmen svällde påsen upp som en luftballong och for till väders och Åberg följde med. Den flög till landet där man fick vara med, någonstans där man inte frös. Åberg stod nu på en sommaräng som var full med blåklockor och gula fjärilar. Och mitt på ängen låg en röd stuga. Nu var han hemma. Och över stugan lyste mamma som en sol. Otroligt men sant. Blåklockan böjer sig över bänken. Åberg har sin mamma. Råttan har sitt bo. Där har hon lugn och ro. Låt blåklockan stå och lukta på den då och då.